Hörrni, hej. Vi ska i den här videon prata om vår nya lansering, vilket är kategori bronzers. Och vi välkomnar er revolutionerande matta bronzers i en så buttery, pigmented, easy to blend, creamy formula som är det bästa jag någonsin använt. Kommer i 5 stycken fantastiska shades. Och sen så kommer vi till Bronsons Rolls Royce, världens bästa bronzer of all time. Det är våran Loose Glow bronzer. Det är alltså våran Dewy bronzer i 2.0 uppdaterad version som här nu kommer i löspudervariant. Det här ger dig porcelain skin, flawless filter, airbrushed filter liknande bronzer som är helt otroligt för att det ger dig en solkysst, lystergivande, utjämnade bronzer som bara, det ser verkligen ut som att du har ett filter. Kommer också i 5 stycken fantastiska färger. Min favoritfärg är färgen Venice. Och sen lanserar vi en helt ny sprillans borste. Ni som köpte julkalendern känner igen det här. Det är min favorit all-around borste. F18 är en helt egen liten design som är perfekt. Den är så fluffig och den är så mjuk. Den är perfekt att komma åt för contour, men även för att med lätt handtag brusha upp din bronzer runt om i ansiktet. Och jag kan bara säga att det här är en av mina favoritlanseringar ever. För att de här bronzerna är det sjukaste jag använt i hela mitt liv. Och jag kommer gå in på lite tips och tricks. Jag kommer jämföra dem med de andra bronzerna vi har på marknaden. Men grejen är ju att vi på Kaja är bäst när det kommer till puder. Det finns inte många som mäter oss när det kommer i puderväg. Speciellt inte i bronzers. Men vi har så fina blushes, vi har så fina highlighters. Vi har otroligt fina settingpuder och nu också ett helt, vad heter det? Fundament, nej jag kan inte säga ordet. Ett helt magiskt utbud av bronzers. Så det är bara pick and choose. De här bronzerna lanseras det här datumet 08:00 på Kajas fantastiska hemsida. Nu kör vi tutorial. Alright, så nu har jag bara på våra BB-stick lite läppenna. Och jag får på mig färgen 30V och 40V. Och lite Space Intense, Lovisa läppenna och så vidare, ni vet. För det vi ska fokusera på nu är våra matta bronzer ska vi börja med. De kommer ju i 5 stycken olika färger, ni ser dem här. Mina färger är Bombay och Zanzibar. Som ni vet så älskar jag att blanda. Jag har ju en olivgrön underton. Så att den här färgen Bombay är superfin. Och de är väldigt pigmenterade, högpigmenterade och jättekrämiga och mjuka. Så att de appliceras mycket brunare än vad de ser ut i förpackningen. Det kan också bli en lite kontrast på grund av att förpackningen är så otroligt brun. Så att de färgerna inuti kanske upplevs ljusare. But they're not. Och sen så har vi Zanzibar som också är en favorit. Och jag använder båda. Jag ska sminka mig med dem. Men Bombay använder jag för att contoura. Och Zanzibar använder jag för att värma upp. Och sen ska vi gå in med våran glow bronzer. Och man kan ju självklart använda dem olika separat. För olika resultat. För en mer matt finish. Och sen kanske för att ta en highlighter och poppa där man vill att det ska poppa. Och sen kan man ju ta den här helt separat bara när man vill ha en quick fix eller en utjämnande lystergivande bronzer som är ett jättefint solkysst resultat. Men vill man däremot ha ett filterliknande solkysst bronzerresultat där det verkligen är otroligt utjämnande, alltså hur det ser så slät ut, det är verkligen så här a dream skin, då tar jag och använder båda faktiskt. Det gjorde jag igår när jag spelade in en reel. Det såg ut så här. Och det resultatet blev av att jag använde båda. Inget måste, men it's a look helt enkelt. Och då kommer jag ju att använda våra nya borste F18. Det här är samma borste som var med i julkalendern. And I love that brush. Den är lite mindre. Alla makeup-artisters liksom slogan är ju mindre borstar desto bättre. Till exempel så använder ju alla våra makeup-artister och faktiskt nästan alla makeup-artister jag ser använder E10 eller E09 som concealer brush. Och likadant så är det till exempel med att det är jättemånga som lägger våran foundation med våran F9 borste. Och samma sak då med bronzer. Men den här är jättemjuk, den är jättefluffig. Så den är perfekt att komma in här som contouring. Men också jätteenkel att fluffa upp bronzern ut i ansiktet. Så vi börjar med färgen Bombay. Då tar vi den bara så här på borsten. Och tekniken är att vi vill applicera den uppåt på kindbenen. Inte för långt ner mot munnen, utan hålla oss här i området och så applicerar vi den
uppåt. Vi vill inte ha den här, utan vi vill ha den specifikt här. And up. Och då kan man redan se en liten contouring effekt. Och så tar vi den upp i pannan med cirkulära rörelser. Och sen när man är klar, man bara vill dutta till, då kan man använda en dutt motion och trycka på så här. Så jag skulle absolut inte liksom ta det här i hela ansiktet. No. Utan vi applicerar det just på de speciella punkterna. Lätt handlag. Då får man bättre precision och det blir inte lika lätt kakigt och fläckigt. De här är ju otroligt krämiga. Buttery, de är gjorda med de här olika butters, så slipper ni höra mig snacka. Så de är otroligt buttery, creamy, pigmented and very easy to blend bronzer. Vilket är exakt det jag älskar. Men ni ser att färgen Bombay ger ett jättefint bronsigt resultat som ger lite mer den här olivkyssta looken. Och funkar som sagt utmärkt för mig när jag vill ha en mer natural makeup men även göra contour. Like that. Kan också lägga lite längs näsan. Så det var Bombay. Och sen när jag vill värma upp ansiktet så tar jag färgen Zanzibar. Och jag gör exakt bara att jag är lite mer lättare på handen. För den här vill vi inte contoura så mycket med. Den här vill vi mest bara lägga på yttre delen av ansiktet så här. Precis där vi egentligen har lagt Bombay-färgen. Men mest i den yttre delen. Och som ni ser, alltså den har sån buttery finish. Så att den ger inte glow, jag har bara en massa lampor på mig nu. Utan den har en matt finish men som fortfarande smälter in i huden. Och ger en verkligen flawless finish. Utan att ge för mycket glow eller ha pearls i sig. Så till alla er som gillar en matt finish, vilket är väldigt många av er där ute vet jag. Alltså det här är den bästa matta bronzern I've ever tried. Alltså den är så... It's so bloody nice. Och den är så enkel att blenda ut. Och framförallt generellt så skulle jag verkligen rekommendera en fluffig borste. Så att den inte är för kompakt när ni ska göra bronzer och contour. För då kan det bli enklare att man får just det här kakiga resultatet. Men ni ser ju. Så fint. Alltså. Jag mattar ner lite i min T-zon. Med våran setting powder Honey Matte. Alltså den här bronzern är helt otrolig. En matt finish utan att den är torr och kakar. Älskar. Alltså den bara smälter in i huden. Man kan missta matt lite för att vara torrt. Absolut inte. En matt bronzer kan ge ett väldigt lent resultat. Och dewiness som våra Loose Glow bronzers, de ger ju ett jättefint jämnt utjämnande lyster på grund av glowet, för att det ger ett utjämnande resultat. Samma sak kan ju faktiskt matta bronzers göra, fast man får mer ett lent resultat som ni ser. Och första här då har ni Santorini. Sen har vi Tuscany som jag kan använda. Och sen så har vi ju Bombay som är min go-to shade. Zanzibar som jag älskar att lägga på för att få lite mer solkysst finish. Och sen Santiago som ni ser här. Super pretty shades. Alltså jag älskar den här lanseringen så mycket för att det är så jävla bra produkter. Och bronzers är ju bland det bästa jag vet alltså. Jag ska också säga att min färg Bombay är jättefin att ha som en ögonskugga också, för att den inte är för varm eller för kall, så att det blir en perfekt transition shade. Okej hörni, men nu till våra Loose Glow bronzers. De här kommer också i 5 stycken magiska färger. Och det här är den bästa bronzern jag använt i hela mitt liv. And to be fair, inte bara för att jag säger det, utan för att de här två ihop, den här under för att liksom contoura och få en väldigt jämn finish, och sen den här ovanpå. Alltså sminket håller sig så jäkla fint hela dagen, hela kvällen, och jag ser aldrig så jämn och flawless ut som när jag har de här två ihop. Men nu till den här. En revolutionerande bronzer. Ni vet våra dewy bronzers som vi har haft på hemsidan väldigt länge. Som ni ser så återskapar, det här är ju samma förpackning, bara att vi har en lite brunare och matt finish här. Det här är den bronzern i löspuder.
Det här är ju en hybrid av en krämbronser och en puderbronser, vilket gör att den är helt otrolig att bygga upp med. Och den ger ett jättefint blurring, lite så här airbrush, filter liknande bronzer. Och vi har ju sett era önskemål om att ni vill, vissa av er älskar att arbeta den här med lite mer kompakt borste. Men vissa av er vill att den ska vara lite mer pigmenterad. Och redan för cirka 2 år sedan när vi släppte den här så började vi jobba på den här. Alltså en lös form av den här, vilket gör att den här blir mer pigmenterad för att få upp mer produkt snabbare. Men alltså den här, det är inte bara därför den är helt otrolig. Den är, nej men alltså jag vet inte ens vad jag ska säga. För det första förpackningen. Det är så fint. Det är så fint, det är så fint. Blurring puder som ger ett alltså airbrush som jag sa, filter liknande bronzing effekt utan dess like. Utan dess like. Det här är den bästa bronzen om man älskar ett utjämnande glowigt sunkiss resultat. Den är helt otrolig. Den är helt otrolig och jag älskar att använda den här borsten till det. Just för att den är så fluffig och trevlig. Ni ser alla shades här, men jag använder färgen Venice. Det är den perfekta shaden för mig. Och alltså jag kan inte prata nog om den här bronzern. Nu har jag ju redan på mig bronzer, som ni ser. Men det här är det sjukaste jag har varit med om. Alltså vi är ju riktigt duktiga på bronzers på Kaja. Och nu har vi liksom alla olika kategorier. Alltså undertonen på alla de här bronzerna är otroligt fina. Och den har ju ett sånt jäkla fint så här blurring effekt. Och alltså, nej men jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Så ni frågar alltid oss här: hur får ni sånt här otroligt glow? Och vi får ju det på olika sätt på Kaja med våra olika bronzers. Men den här bronzer i lös form. Wow. Och den här borsten är så otrolig. It's just, alltså man får sånt fint. Jag har varit utomlands solkysst filter. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Alltså den här bronzen är, nej men den är helt sjuk. Alltså den är helt, ser ni det här? Jag har liksom inte ens highlighter eller blush nu ens. Och det är inte så att den är pearly eller för glowy. Det är absolut inte det jag menar. Utan den ger bara det mest flawless porcelain skin ever. Alltså formulan är liksom till för att man ska få det här porcelain skin liknande resultatet. Vilket den verkligen gör alltså. Det här tror jag kommer bli vår absolut bästa länderprodukt ever på Kaja. That's how good it is. Den har liksom ett sånt otroligt så här natural finish. Och jag älskar också hur lightweight den är. Den är verkligen så himla lätt, vilket också gör att det blir så himla enkelt att applicera ut den. Den är magisk och som ni ser, de här två ihop gör att det här kommer sätta sig så fint hela dagen lång. Hela dagen lång. Och då kanske ni tänker vad det är för skillnad. Alla våra olika bronzers. Vi har ju våran första dewy bronzer som är gjord med en väldigt exklusiv teknologi som är det här krämliknande puderbronzer som bara smälter in i huden och ger ett jättefint solkysst och dewy porcelain skin look. Och då har vi då kommit ut med den här 2.0 som är löspudervarianten som är helt magiska, de här två. Sen har vi då våran nya matta bronzer och det här är ju då en krämig och väldigt mjuk, återfuktande och len matt bronzer som både tar hand om din hud. Jag skriver upp lite så här listor här och samtidigt ger det ett väldigt fint och bronzigt look som du både kan contour med och värma upp ansiktet med så att du får en solkysst look. Det är liksom helt enkelt what you prefer. Vi är riktigt duktiga när det kommer till puder på Kaja. Otroligt duktiga om jag får säga det själv. I haven't tried better. Och då har jag testat allt. Så att anledningen till att vi har så här många är just för att så här, we got you covered med vad det än ni vill ha. Men jag säger bara au. Jag ska lägga lite blush tänkte jag. Våran blush brush F06. Tar jag watermelon. Våran matta. Kan vara fint att jämna upp. Lovely. Och sen tar vi lite highlighter. Portofino. Och alla de här ihop, alla våra bronzers and everything works beautifully med våran highlighter. För de är gjorda med samma exklusiva teknologi. Och färgen Portofino, alltså den är så fin. Oh my god, it's so pretty. En highlighter som bara smälter in i huden. Vem säger nej till det va? Nej men alltså snälla, jag ska inte tjata ut er mer. Men jag kan bara säga så här: min hud får stå ut en hel del. Och jag har absolut inte den bästa huden ever. Men
Om det är någonting som alla alltid säger till mig när de träffar mig i verkligheten är shit, vad har du för bas? För att du får till den här porcelain liknande finishen. Och handen på hjärtat, det är verkligen på grund av våra bronzers som är gjorda med den här otroliga, lyxiga och magiska teknologin. Och sen tillsammans med våra blushes och våra highlighters. Det här är liksom produkter man inte vill sleep on, så att säga. För att vill man ha den här porcelain liknande huden som ser ut som att jag har världens finaste hud just nu, då är det de här produkterna man ska roffa sig åt, så att säga. Men jag tänkte bara ta lite snabbt också om borstar. För är man inte ett fan av lite mindre borstar, som jag är, då tänkte jag bara rekommendera 5 stycken andra borstar som är perfekt till just bronzers. Så F18 är den nya borsten, men här är några andra rekommendationer. Och det är F03, 4, 5 och 16. Den här är en favorit om man har löspuder också, för att den jämnar ut så himla fint och det kan liksom inte bli kakigt. En all-around perfekt borste som väldigt många av er älskar. En lite större borste för er som älskar det, som är lite pointed, som man kommer åt här och här. Eller en lite mer fluffig oval borste som är perfekt for the outer parts of your face. Och också jättefin att dutta in en bronzer med. Så våran matta bronzer blir din för 295. Våran loose glow bronzer blir din för 325. Och våran nya fantastiska borste som har ett helt skaft som ni ser och bruna strån, 195. Hörrni, tack så hemskt mycket för att ni tittade på videon. Har ni några mer frågor så är det bara att ställa det nere i kommentarsfältet. Glöm inte att likea videon och prenumerera på vår kanal. Och sen så syns vi på lanseringsdatumet som är det här datumet. Jag är så taggad på äntligen för att släppa mina favoritprodukter of all times. Let it, bang, bang.